Hei, hei tid, så det atter her ved en nødvendig parti av Gjerstamal. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som teker seg så godt av Ljøvenon, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Og vær hjertelig velkommen til henteparten av Gjerstamal. Og jeg får spørre Paul at du det, hva ligger til av hjertet i det? Ja, det mer til som vi som Guds vad strøyasnek vi, og annar vi. Det her som vi leser om i brevet 4. Og i enden, til enden av 2 kapitlen. Da han tåsar om det her, at og i vers 9, at så stender ta følge Guds sabbatskvile etter. Han kommer inn til hessa kvile. Han sa det, røysen finner kvile etter verksøyne, og så god etter søyne. Lät jag kunna göra och avmärka komma in till ta kvile, så andre skal falla vid samma avløytene som teker og døme om. Ty årgods livande og hever kraft, og kvassare enn ekka tvogjere svør, og ta fyrir jøknon inntil ta kløyver sal og anta lir og merg, og dømer hoksaner og råd hjertans. Ongen skapninger og skjønnlige for Jason hansara. Når alt nætje og best for egen hansara, som vi tar av viargjera. Vi tar vid nu av en stauran høvespress som færende jøkken himlanar, Jesus son Guds, så lät jag kunna hålla fast vid jottingena. Ty vi tar ikke høvesprest, som ikke kan ha samtjensel vid vågkløkken okkara. Men en som frøst av i øtlån av samme hånd som vid, ta utan synd. Og så enda kapitlet vil jeg si, lät jag kunna tog vid dirve, stod jeg fram for i hasaten nøyenar, så vi kunne få myskon, og finna nøye til hjelp og rettare tog. Ja. Og til begge sjálvor og tog og Anja for så vidt. Og vi strøyast vi gjør det nekv. Hvis vi ikke færre hessa løgene som vi tar lyse om. Altså vi gjør som Rambrav 5 sier at her første verset, at rettforstjørt av trygg, her vi tog noe fri ved god, vi har akkurat Jesus Krist. Og vi har noen her av oss en etgångt, og i trønne til disse nøye som vi stand i. Og at her uttrykket her, han nevner det her, så vi kunne få miskon, og finne nøye til hjelp av rettere tog. Vi trønne, altså. Det vi trønne. Ja. Som tryggvand. Ja. Ja, det helt en standard i år, og det sabbatskvillene. Ja. Onkel kan ha også, jeg selv også, at det tar vi færre herfra. Og innu til avgjøkvillene, som vi ofte tås om. Men det neste verset sier dere til at det ikke dette menes vi. Nei, det her. Han sier, han kom inn til kvile, han sa, hever eisen finner kvile etter verksøyne, en så god etter søyne, lad dere tog gjøre dere ommerk for jeg kom inn til takk kvile. Ja. Og det hos atlan vi okkom. Ja. Og vi har nok nevnt av fyrre eisene, onkel visste jo at ta jo god være livet å skapa mennesker som det sørste, så kvilte han kjente deg, så ta jo mennesker vakna opp, han kjente deg, så vakna det opp til kvilene. Det var byrjanen, utgangspunktet til menneskene, det var kvila, Guds kvila, som sabbatskvila. Og det her, og han ønsker at vi skulle være. Det at være ui hese kvilene. Og vi kjenner at meila minne til hvordan vi kunne strøyast av nøyot, tog vi eier fotlen hjärsta, sakte god og eina tog, ja. Akkurat. Så jeg mer tar jeg var yngre og arbeidde, og
mala i nekv. Så kom det også når vi tog i fauta med i skriftene, at han holdt at søter svavner arbeidsmannsens til dømes. Og det han. Jeg kom hjem at han var en stravnande der, og alt så frialigt og alt kviler. Så det nästan och i naturen är alltså att arbeta finna vid så till rött och kvillarna på ett annat. Ja. Och skalt de sina drottor och mängd platt jag förstår med att det var inte allt så nämnt att buktas vi upp här som töken någon. Man måste vara nog så som det gamla så att det beleverna. Ja. Och det var en otrolig kvilla. Jag får att han var och en slavnande. Jag kunde sova i jakt om notterna och så vaknade till tojerna och färra stäat. Då kan jag inte säga att det var som det är nu och är gammal. Nu har vi funnit akkurat det som man snackar om här. Och jag kan inte annan bara låta han ta sig av ötlun i min liv. För nu är det tärkrafterna väck alltså. Men hin är täckt till akkurat som vi har nämnt om till förra. Och så vet man säga att det inte om så utvarsmänniskor kom till grund där så ändå nutjas till invarsmänniskor därför att det. Och ta sedan ösne i Rombraun 12. Så att han tåsar om han säger vi och att vi skulle bära Herren fram lika mockra som ett livande höjlagt god domligt offer till drar andliga gustiska. Och inte bara knä som heter allt, men vi är omskapt och vi ändrar nog inte sinnesakra så vi kan röjna för att vilja Gud ser. Ta gåva, ta domliga, ta fullkom. Det här sitter röj alltså. Ja. Ja, det är så akkurat det att hända allt som man säger. Ja. Jag ber också allt som hända allt. Det är vi kan nog ofta kanske huxa att det är det syndiga närmast sagt som vi kallar det. Ja. Men det tar så minst lyckande och kanske inte mer om hur vi tackla dessa här stövnar som vi kommer ut för. Då är vi livande människor. Ja. Så kommer vi ut för imska stövn jag löva. Det vill så vara. Bäge tar gänga vi och tar gänga mot det. Och tar gänga vi är lättare att tackla de flesta för oss än hinnar. Och ta lika väl till vi kunde som han säger årstagen att glömma god ta gång för väl. Men tar vi så kommer ut i stöver så gänga mot det. Vad gör vi ta? Ja. Vad färrar vi till? Vad söker vi hjälp från att ta? Alltså jag har sagt att det går så vi tacklar det. Det har tänkt slett på Janne. Men det är akkurat det. Det är inte jag vet för att hitta på att vi ljuter och höjmer ner och spittlar ut. För jag vet att vi ljuter. Det är att vi tar en positiva stöv till allt som är runt om oss. Men vi låter det inte ha avvärst av oss. Tror jag att så tacklar vi det inte. Alltså vi dova, vi tog vursdom, det finns förhållanden som Paulus ber om. Jesus brevna tjok om vursdom och uppbäringar kunskap om sig. Skilja vänner som vi inte kallar vi. Och så röjkligt dåligt arver han säger med det höjlova. Så det fick runt av omsteg. Och då varste att allt godsbötner är fyllt av dåligt. Och det bara vet det. Akkurat, ja. Så jag hade anden bor och i tar det hjärsta. Han kom in här vid kärlöka gods. Och han är där inte lika med. Eller inte vet lite olika med för han Herren. Ett Herren kommer och vi får ut hans det. Han lansar. Ja. Det här så om medaljösaren tydning och det kändes extra störst alltid. Vi har så löt någon här
at vi vil vi til at si fra gosse står oknen som deia. Og gosse atlanen at vi skulle bruke så okna. Og så hatt det løntamal. Ja. Løntamal i heimen er Kristus og jeg, vi har ondtort der. Og bedre vi tar han lika med, så fytter han til vi i sitt ord. Som så at det som man säger, jag vet så ofta detta för alltså att Herren är anten och alltid som vi angår för anliten avspeklat orkos. Vet vi ombrott som moment från tord till tord som från Herren är ant. Ja, det är alltså vi också om tvärsamlar vi haft vi tillvilliga personer för så vitt då. För tossa för så vitt om det är så vi skiftene utan att vi tar oss på att hämta maten akkurat. Men där alltså jag kan säga största sig outdoor för mig men det så i jocken till att skötta att det hade inte hesa kvillorna. Och i tog som vara tog där var bara gå uttryck för det strångt och att ha avska likam chatam. Og så hadde jeg matar til at motvirka strångtene vi at lukka som at bruka likamliga venjinga til at faktisk få latt om til trykke som være. Og jeg vet ikke om de kjenner nega til, altså, til Guds år på tammatan at jeg har tidlig mot det. Jeg vet ikke, jeg vil ta seg ikke om det. Men jeg har også mye nå at det kommer nok så ofte til meg nå syskene. Og det faktisk den maten som hender alt tek seg av til manglende kvillene inn i her. På en måte kan man nesten si at man røyner at motvirka strångtene innan vi røyner av flytende utom til det likamlige. Så at man ikke mester så godt strångt inn i uja. Så man vet at eisen at det matar, det vi rusa. Men det var slett ikke på tal i denne førende som vi tar seg om. Det er ikke til å gjøre. Tyvärr det alt for nek mennesker som takler hese her strångt innan vi rusa. Ja. Men selv mennesker som ikke bruker det, kom ikke inn til hesa kvillene som han tåsar om her i Hebreabrannene. Og jeg bensje for at eisene nekv tryggvande kjenner for lite til hente møvleikene som det er. Dette her løyve som verileikene svære til tilværende her og nå. Og vi så ikke eisene her i Rombrand 5, han tåsar om at vi skal roa i løyvene, vi hinnom eina. Ja. Så det er øylandek vi okkara dagliga løyva gjerra. Han øyne bor i oss. Han bor i okkona. Ja. Og nå er det nevnt trunna, at det er vi trunna vi stand og her. Ja. Og det er vi alit, ja. Og så lykka teka, altså ui etter her, at vi vers nutje var tutje, ja. Og så her, han kom inn til kvill, han sier her, eisen finner kvill etter versøyne, lete okkon tog gjøre om for å komme inn til kvill. Og så sier han, så andre skal fattla vi samme avlyttene som de gav og døme om. Og hva var det de gav og døme om? Jo, det var vantrykv. Det er at de ikke lite av Herren. At de megna av ikke lite av at han får å gjøre til versk som han var bryr på. Nei, vi minnes til hvordan det var. Josko kallet på, ja. Og i marsjene. Og så var det henne tutsi som var med. Altså, det var en øyelig måneder av mannen, som vi pleier å si, ja. Ja. En øyelig måneder, altså. Helt øyelig måneder, så her spør og så kontra henne tutsi. Men jeg husker om til at en av seg Moses vi Josva et la Kaleb, et la Torbore, at det ditt øvensjukt for det med oss. Han brukte det uttrykk, ja.
tar det att vara i halvt om någon och så var det ankor som har fattat i profetiska bostadstring. Och tar helt det här att det tar lyckas möjda rätt på. Här var två som var olutner och inte för ut till allt men var verande. Ja. Eller ut till att det var verande ut till allt. Ja. Men Karsten så fort här eisne profetera. Ja. Ut till allt och det som Josva så var utas lätrom. Men jag också om att det här tacklingen som Moses. Ja. Hur frälste han fra jag fär in i hata problem. Så det var inte problem. Hur skulle det hinna chansen släppa av och igen. En profetiska borstryck. Det var inte också men. Ja. Men då sa det till hur hatta lärde Josva och för så att det kallar. Jag kom in till takvilna. Det var inte sant andra vägen att skulle gänga. Han åkte öron alltså. Nej, och Moses säger något helt annat standard och i sammanhanget nu. Och han säger att jag ville att allt Guds folk var profeter. Alltså för Moses var det lika mycket om det var utanför tillhalt eller tillhalt någon. Att allt Guds folk var profeter. Och det pekar akkurat till detta samma. Så i profetiska eller vi hela andan hända kvilla. Ja. Hon är alltså. Ja. Hon är ute här. Alltså hon är ute där vi honom som är tas med över Kristus här. En helig ande. Och jag också säger om hit Tai och Aaron och Miriam. Funnits det att Moses. Det visst har en tala i Moses. Och så tar du Tai och ena för att säga att det var inte östen talar vi också. Det är bara till Moses som Herren talar. Och Herren hört det. Og Guds løyversen og Guds vattne nettopp hatta, som vi løs her i brevbraven, at han fyllte vi øtlån. Det er verset, hvis du leser det, så klart han sier det. Andre skapninger også kjent. Akkurat. Det er også hans. Ja, nettopp, det er 13 vers her. Ja. Det kan ta det 12 atter her. Ty orgos er livande og hev kraft og kvassar naga tvoidja svør, ta fyrir jöknen inntil ta kluiver sal og anda lir og merk og dømer hoksan og ra hjertans. Ongen skapninger er avkjønnelige fri asjon hans, nei, alt er nætjo best fri ein hans, så vidt hava vi at gjerra. Ja. Og til å si at vi kunne, altså kvarske svaran eller imponeran. Nei, slett. Og tog er det her du sagt Moses. Alltså Herren gav honom en otrolig vitspår till det så att känna det. Jag ser här som inte sparte näka ta första tiden och så. Är han så ömjuk och gott sånt och så uppenbaras Herren ta till sig efter och han byter färra utur till allt. Ja. Han byter komma att ta sig vi se. Och så säger han detta vet jag. Hur spelar det till att det var att det kunde attacka till åren nu möter. Moses talar om det. Inte när det gör som han. Ta profeter det kan vet så talar vi an i sjön och det. Men Arvis är det talar om Moses. Han talar i andligt landligt. Ja. Otroligt. Alltså kvart och i Herren tog det allvarsamt. Och här är det till skapningen, som han tossar i brevbrev. Ja, alltså parallellen mellan Moses och hela andan är så tydlig. Tojar fasen kan man säga. Så var Moses som hela anden. Akkurat. Alltså, och alltså mynten och tog att han talar inte själver. Han talar i jökna Aaron. Akkurat. Så Moses blev mynten på hela andan, og Aaron blev mynten på okkon likam Kristus. Jeg har alltid vakna i for Heson. Jeg har til bøtjene som kom ut nu fra Potla og lærkene om Aaron.
Helt otroligt hon är gav. Ja. Jag har inte lyst alla, jag har lyst början. Men här vakte sig sin tanken. En akkurat kommen? Ja. Ja. Ja, nu är jag akkurat finns alltså. Jag någon lodger i allt. Till andra som tar sig ut i nu, alltså. Det är så men det kommer alltså. Ja. Och alltså det blir så krypent att du läste. Det är så väl lust. Det är en kvinna som skriver. Och jag har hört att jag spurt inte på att jag är här jag. Men det är 5 böcker hon har skrivit om ymska personer i Bibeln. Så alla är lika gavar som han så. Alltså det är otroligt kvart. Herren är givet kvinnen, alltså det stämmer att kvinnen i Vurstam, Vitcherhus, ja, i årtölsen hon. Det här i första verset, är det 14 kapitlet också, allt här är loj, alltså. Kvinnen Vurstam, Vitcherhus, men dorskapet brydde han i. Akkurat, ja. Det är otroligt Vurstammer, og i Herren djever, da han ser til at hjertet er holdt ved ham. Ja. Og jeg har alltid hatt det så øynestandende, altså. Bare man hokser om det, og da man tåser om det, så sier han en sannsyn, hver kan borsteka frien som han gav, og hver død man vidt til lov som han tog av. God selv og rettvisjer. Altså, så måtte endelig ikke være fra frien og i det selv i hele andre. Nei. Ikke være fra han. Lett han bare slippe at jeg virker ut det, bare vilje virke etter hva og vilje så inn. Og lett det være som Jesus brev 6, da i han, Paulus sier vet det at jeg ber for alle mennesker, og så framveis. Og så sier han etter her, for det mer vi, at mer skulle være given år, ta i lett jo månen. Så vi til vi kan kunne gjøre lønndrømme evangelium. Og på en måte så er han siste sending til åkken, og jeg vil tro etter tog at gjøre hatta til åkkere bøen. Så det er at ta i vi setter åkken nye her, sammen vi anjo. Altså, så gjør han åkken så kvart som vi tørva, så det er at båskan vil livande og fer inn og gjørst henne, og at han er imusk. Ja, akkurat. Det har vi mest avteljande for jeg sier hver jeg for. Så virker det under samtalene, Ja. at han kommer ved inspirasjonene. Ja, han kommer ved og han viser av hvordan, ja. Og tog jeg sier det ikke nå ofte, eller for ofte gosser, hele anden likelen til okra liv her. Tog hele anden Kristus ui okkom. Hva hun dårdere, ja. Og jeg husker eisen samband vi, det ble levende, vi mener ut av oss om Moses og Miriam og Aaron, har en kallet teg ut her, ja. Ja. Det som eisen viser dere ned. Altså, på samme måte som God ville hava at de skulle lust etter seg i jøgne Moses, ja. De fikk ikke løyve til å si, ja, men her han ikke eisen til av jokken, altså, jeg vil ikke lukke gå, ja. Så dette er Guds råd. Og på samme måte i det, så han ikke be her og at vi ikke lust etter hele andre. Altså, Så det er han som givet noen, og ingen annen, til å leie oss. det er så øyelt hoksom, han sier om en av sint, jeg spottar i antan, ikke? Og det er en underfulle personer som akkurat lov, Ja. og som alla møveløkere har fyrir at løye okken, akkurat så det som skriver stemt, som ikke har lys. Ja, det er så einfalt og så ondfullt, så vi tar ikke prøvd ikke å ta seg som vi tar seg. Men vi så hette vevren.
Vevren er det. Heter vevren? Ja, det er den rette vevren. Ja. Ja. Og jeg tykker at alt hadde lest det her sørste her, Ja. at det er lønges akkurat etter oss ned. Lät jag tog vi dirva. Ja. Stod jag fram. Ja, dirva var stå. Det var så ofta brukt, alltså. Paulus säger det, jag skriver det öliga ofta, att det var dirva, ja. Og kvis vi derve tar vi vite at han her alla tøyna tøker og nettopp tøker okkon som han bor i. Ja. Ta med det vel hoalet til honom at dette ligger med her til Daniel, et eller annet, et eller Paul, et eller kvarter. At jeg skal styre det fram så løs. Men så vil det ikke også trett. At opplever du det? At det er så løs. Så jeg vet ikke en farre av med sånnes i ut av selv. Nei, akkurat. Ikke av det gamle romast her og det andre av. Ikke det øyneste ting. Nei, det er helt sikkert, jeg husker ikke mye annet at du sa om at det er at ta og vidt kjenne ved og rødt andans, så vita vi at vi limer av samme likam, ja. Og tog blev det ikke kapping om til eller to, eller hver det som vi brukte av herren til akkurat endelig oppgave. Så vi så imisk, og han brukar okkur så imisk, men og i heltene av likamene. Og vi limer av samme likame, så føler vi hver en øron, Bæge trångt og glede, bæge pynne og til å gledes da. Alt, Ja. Vi tar det som skal til for at en som kan skal føte seg ikke knappt det ser at og være lukka av det. Det stender her Galatbraun hvis du vil lese det. Ja. Jag skulle ju också till den foten i akkurat sint. Akkurat, ja. Så hjälper hon till rättes till antalet. Ja. Och till det antalet. För kapitlet det till Spärk för han till 6 eller 5 eller 4 till det här loj. Ja. Första versen. Ja, jag hade 6 alltid då. Ja, 6. Ja. Nettopp til det første verset. Prøver om noen anker skuld over tidsen av foten av anker sint, så hjelper hun til rettes til andalig, og vi spek først anta, og så til du sjøls at ikke eisen to verer frestauer, ber hver annars birar og oppfylle såleis lov Kristus er. Ja, det er ikke vekkert. Jo. Det kan ikke være vekkert. Nei, Sleppa at oppfylle lov Kristus. At er så motsatt av tog som annars ligger til holdte, at gledes at det kommer en ytla. Til det av det. Ja, det er det som til vi holdt noen. Og tog det så øyelig, som han også nevner Rombraun og i samband med vers 8, kapitel 8 og 2, det han tåsar om etter her. Til vår skvatt og stender her, og han sier til at hvis du dømer, du som dømer og gjør det samme. Akkurat, ja. Altså, hvordan rævlig tankegången til holden noen ta i hånd for å spille antallet, eller ta for å spille antallet. Vet du nok? Det som man sier her faktisk til at vi dømer, så gjør vi det samme. Så gjør vi det samme. Ja. Det er så avhyggelig. Ja, og underligt. Ja, underligt, ja. Det er det, virkelig underligt. Men just, ja, men han her gleden i herren. Ja, ja. At her kjenner, og det bare antegodt som kan gjøre seg løtner i midten noen. Ja, det. Jeg forstår at du var midten glad for du var i Foklafyr Sundemorgenen. Ja, jeg må si at jeg var sin til bensjen etter såleis, men så stedte jeg her mot sinne, og jeg følte det de har det såleis, at de begynte å synge en løt, og bøttene kom, og så synge det sammen. Så får jeg bøttene søndagsskolen, og så sitter han, det er noe som har det, men så sitter de aller fleste her, og
och få en bådskap. Och särskilt att det ligger det här som bävlen som bådskapen alltså. Så är det akkurat som man bivast. Man tar nog för att lockas att få att ta fram alltså. Ett färmarna fattla för till frosting som alltid kommer i. Att man har rört sig alltså. Akkurat. Utan tryckvand, ja. Ja. Och ta märker så väl hvis det händer alltså. Och det må inte hända. Det må inte hända. Och tog följer så löten är en fyrröjning till att det ska inte hända. Till samtalen inte akkurat det samma som talan. Det är viktigt. Det är viktigt. Du här kommer vi som du akkurat gör det nu. Nu väntat innan tror jag. Inte färra för längt. Ut och hur det är. För vi vet hur det är. Det man förskriver då. Ja. Jag hjälper honom till rätt till antallet vid späkförsanta. Hur ser han späkförsanta? Det är och i antan. Det är som späkförsant. Det är anten själv. Det är anten själv som vittnar vi antan och att vi det är bötkos. Ja. Och så är det. Så kommer det på plats. Ja. Så är så nöjna. Ja. Det är akkurat det. Han som kunde vara, han som kunde haft hårdrädja sig ta han kom här. Ja. Men han är så för som han ute på atna. Ja. Ja. Och han fer fram som en milde tjänare mittel fältje. Akkurat. Ja. Men han var strängare emot det tog som ville hårdrädja sig. Jo. Det är en annan rätten till. Ja. Han var ju han som var upprånen till allt. Det är akkurat det. Alltså allt gåva. Ja. Men det är helt en standard suttja hos han fer at mittelfältje här. Ja, det var nej och det nettopp han fortsatte alltså som hej just där i grunden misslyckade vi Adam och Eva som vi är arena. Men till han nog allukos hos Atlan på en eller annan mat att han visste hur Satan bär sig äta så. Ja. Och mer damer inte att få jobba med och tog för näck tog allra flesta vita koster och det reasta. Alltså är det så ölanäck. Ja. Jag också om att det här som tar god döm om. Ja. Det är en tøyger och en omärk för att komma in till att kvilla. Ja. Så han ska falla i samma avlutning som take over döm om. Och tar tutcha. Ja. Komma samma vi i oss och kalla. Tar vår 12 nöster center in för Kanalandet. Och nu minns jag akkurat hur stort tøyvak inte för att du var färden ut ur Egyptaland till det kommer till här marsche här kvar det kunde färd inna. Det kunde vi färden in i Kvillnaland ta. Ja. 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 Men vantrykven tja her som tutje. Ja. Hon får i kvillene, så det måtte ut atter og i øyemørskene. Og i nesten 40 år. Det är en öjlig avväxt. Ja, alltså det var fylkjan av vantrykv. Ja, det var vanskligt. Ja. Jeg tykker det er beinløst til han sipa til her. At det er døme til gåve. Vanskligt är en öjlig, alltså det dominerar det, så det tråkar alltid väck. Akkurat, det var Dominerar iver likam. Som ångar rätt över tid. Og det tråkar her han vekk. Ja, allt väck. Ja. Alltså, han kan släcka färre ut ur Nej, hjärsta. Det kan men- han inte. Men og i tog sikningene som skulle være i stedet 4 strongt og alt det som her av era. Altså vantrykven tråkar herran bort at han ikke fær, og vi så ikke at døm i eisene, her ta Jesus kommer, det Nazaret atter her, ta han fikk ikke, han leie best hånden av noe få,
til grøying, men han fikk ikke størst det som kunde, tog jeg vanskelig til menneskene her foran hon. Ja, det är sån heimbygd. Ja, det är sån heimbygd var det. Ja, han kom här och hur ser det att det ständer här? Det ständer också om att det har det hetta så rök det en ut. Ja, det var här i Lukas 4. Ja. Ta i han, ja. Ta i han faktisk har kungjørst nøye av herren, så. Akkurat, det är akkurat här, ja. Ja. Ja, han sendte her, Jesus kom kraft andas atter til Galilei og tynne om han kom ut med landet, her rundt han om. Han kom til Nazaret her som var oppvaksen, for som var venn i synagogen, og sabbas der og reiste seg opp å lese. Der fikk hun ta på og sier seg profets. Ta han lært sunde bøysene kom han nere sted i her skrives da. Ante herrens iver mer. Tøy han hever salva med kunngjøre fatak om evangeliet. Han kjent med grøa henne hjertabrotten. Jeg ber fengum på om at han skal slippe leiser. Og blindun at de skulle få sjån, at gjøre kua fri, at kun gjøre nøye av herrens. Ja. Og så legger han på sammen, og de undrast ødlas i årene her. Ja. Men han så for at vi så Jag vet. Några støver i søvn her vid timerne. Ja. Og han sier vi vet det at sjálvsagt for det minner meg avstedt lagt en grøt i sjåvan, gjør eisen her heimbygd til en slik størversk som vi da fratt av hent i Kapernaum. Men han sier sannlig sier til om andre profeter vil vel fagnar av heimstegsynum. Og så han sier at det som rækka så rævla meint. Jeg sier til det satt at nek var ikke var i Israel av døven Eliasar, til affæren i himmelen var atterlaten 3 år og 6 måneder, og stor hunger var i landet, og til ånga tarra var Elias sendt med en bærs til en antjo i Sarepta, vid Sidon. Mångs bedalsk var i Israel av døven Elisa profet, så ånga tarra var rensam, men bærs naman sørlendingre. Ja. Ta de som synagogene var i hårdt hetta, fylltes de av vreie. Og i stegen 4 at trykva honom som stendte fri egen at avna, så ble det fyllt av vreie. Alltså det är så av med att tydningar mycket också att vi känner den personen som nu är lika med bor ute i och lika med hans tempel. Akkurat, ja. Så det var nog jag säger att jag kommer tänka när ramar hvis jag nu ska färra olika om det färra olika om det färra hem klaran. Så vi lika vi bara göra ner i maltna. Och så färda väck alltså inte mer. Men ta vi flott in och i tänd. Samma slä klattning som Herren ant, att vi som vi ungefär anledning aspekter är ombrakt till så moment som för Herren ant. Och det kan hända här i löven och detta blir så klart för Jakob att det blir akkurat tjänast. Det tittar i 4 kapitel säger att 3 kapitel änden av honom och i 17 krent bra. Kapitel 3 och så kommer 4. Ta det var hesa tjänast. Och kvart kommer så att han är. Det står inte här. Ja. Ja. Han sier, tar vi tøyne har vi hesa tjeneste etter terre miskon og da finnes så misser vi ikke måte, ja. Sånn det etter det. Miskon, det var det i brevbrann. Ja. Altså. Få av miskon og finne nøye. Ja. Altså, det gretter ikke. Til løyen. Ja. Altså, Herren har vist der miskon og i tjenestene tog jeg til han som skal tale til noen til. Ja. Og han gjevet her, som det stender her, at rett og slett trygg vi har vi tynner fri og god her og kriskritt, vi så vi hånden at det er et gang til trunne til det sånn nøy. Altså miskon og nøye og trygg. Og hver egen løykar har vi hese troi. Det har akkurat egen løykar av Herren selv. Det ble så grøtt framfor meg det.
Arne kom hända med in det här men det var en flötsa Arne kom här men nu är det akkurat som att flötsan nu så tjanga flötsa ut. Jo, alltså så som det är uppsett. Jag hade nämnt det visst du Jan Jesna. Ja. Det blir jag. Så ser det ut som om att det har varit visst och kvärt över det här var kavet eja. Ja. Og lukka som til bruk av det. Ja, til bruk av det. Ja. Og jeg så ikke at det her firmaer som om hvis det tenker det til det naturlige, jeg vet her var 8-4-28, sier jeg vet, en tjattel, i Øtlandgåen, og så har vi en ruskspann. Ja. Og så. Altså skrellespann her, 8-4, ja. Og ut det naturlige, ta i visla ut at finne noen føye, så fer vi sjå til tjattlen. Vi fer ikke i skrellespanna leit etter mat, ja. Men til det kommer til det antallige virker det som om at vi til tøye kunne fære og i skrellespanna leit etter føye, heldre enn å fære i tjattlen. Altså, jeg husker stadigvæk ikke om at det er svarsta sintia, men at det er forsømmelse av at, ja, men hva skjer tjattlen stender her i Øtlandgåen? Hvor leit at vi de finner akkurat i skrellespannen stedet for det? At det ble så meta grøtt for meg nå. Pape tog det så vel hatt. Han sier ofta vi mennesker, hvis det var akkurat som de ikke var glad for sin løyve, at korta borster seg. Og takk vi til gøva. Alltså, jag har kostat ettla borster och tidset att gåva, sten fyr. Ja. Och det är akkurat det. En sorgen naturlig och male med människor. Gosser ta. Akkurat, ja. Att det ettla, korta väck. Och allt det till att gåva ettla. Lätta gåva råa och ut här. Ja. Han säger det ofta på handbomaten. Och sen tar jag ändan han sa löjve. Och så ser han vi med han föddes då i 4 Han kom det på Vidja nu här något lockare. Som Anna kan navnet Paula. Och han kom vid dötren och hon joblar. Hon joblar alltid till en kämmer till då jag att amma appe och två allt det. Och så det blev så och det är själv hem så ta då pappa ta avar och själv hem slöjdan och han fyllde alltså han fötter och i 11 och han tar ju själv hem jag så det nämnt har rockna. Han 6 år. Ja, han fyllde 6 år. Och så säger han vi med jag tål det inte så väl att du är han vid du är så bänge för han för att detta bröta sånt och han klättrar ju till vart det var förskällt som väl inne här så som han lyckas som pappa han blev sin förstörare att så det kom bara vi och låta mossa med och så plötsligt så han vi att det är ta väl så kött i färg och så sen ja kom till bara ösnet och visst nu vidare färgen är det till som rätt och nästfär så tvåst pura kvillant ja fullständigt ja så ser pappa vad ska först då hukte på han sen har du mamma då na var har du mamma då na fast då ja han låt så i ett lätt så var det. Ja, han tog ju i 3 år. Ja. Så han var ensmann några år. Ja, och han ville inte vara i Klassvik. Han ville släppa vara hem. Och ta lyckades han få han ut och få en så helt otroliga gåva. Hushjälp, inte hushjälp, men sånt där kallar det. Ja. Hur man kallar man det? Det är som färd ut att ta sig av. Så hemmahjälp. Hemmahjälp, ja. Han fick en stand han. Hemmahjälp.
Så han är ångan nej. Nej. Så jag kommer också om att nämnde pappa då att det här. Det här salmen till Hans Andreas som jag har lärt sig sett läp till. Gakt och trycker fram i gången rest, ja. Så ser andra vers här. Hus och hjärsta tog de bästa gåva. Glöm till anta och vill sara till. Ja. Akkurat. Allt det där. Ta så fackre kjentjer skulle ljoa fire tæra og et lånt tøyne vi. Man blir så rørt i det, altså. Ja. Men det er så einfalt sagt. Ja. Men det er så einfalt. Altså, hvis du ikke blir einfalt der, og i tøy, Ja. så forstår du det ikke. Nei. Kanskje er det ikke. Nei, det er helt visst, altså. Det er så einfalt. Det er så einfalt, ja. Det er sannheten. Ja, ja. Helt sikkert. Han sier her i det første året i Hebreabrevet 4 at vi tar at vi nå at nå lyfte om å komme inn til kvile og hansere enstendt rett. Ja. Så lät jeg okkom vi 8 suttja til at ånden av tykkon skal finnes littjande etter. Altså av kvillen, ikke nød av kvillen. Akkurat, ja. Det er rævlig. Altså, jeg synes ikke det være så øyelig rævlig lov som tryggvande, ikke av kvila og i tøy som Herren. Hever givet å kunne kvila og i, sant? Det er et øyemarska-lov. Ja. Og han sier, det er bådskaper kundgjørter okkom vi lykkes vel som tøymon. Men jo i teg hørt og hjeltet dem, men ikke i teg som hørt det. Tog det ikke tilsyn ved trygg, altså lyftene, så godt. At han var at de var og hans arbeid. Det er det jørska falskje, og så vidt nå, det er jøder og høytninger. Som er altså antallige folk, ja. Samkomma gods. Ja, samkomma gods, ja. Og han sier her i 3 vers at vit og å komme til trygg. Gengar jo inn til kvilene. Altså, han er så sikker i at kjem du til trygg, altså, en trygg som værer og gjør dette tilhøret her, ja. Det han sier, han året det såleis. At vi gengar jo inn til kvilene, såleis som han har sagt. Så svær i røye møyne, sannelig at jeg skulle ikke komme inn til kvile og møyne. Og hette to at verskene var fullgjørt fra at vi høymer var grunntav. Altså, nå mener han vi så tegna folk her. Ja. Ja, ta vær så løsne at de som Josef og Kaleb og andre har så eisen vært her som troer. Teikingen. Ja, teikingen til kvillene. Ja. Men det var nødt til å fylle vi. Ja, men det gjør vi da. Ut i øymarsene. Ja, vi fyller. Altså, vi må leve i øymarsene, tjatøymen som i øymarsene. Vi må, som vi løser ikke lagt bra noen, takke åkken av. Ja, men helt ikke måneden ta og nå at vi ui hesson vil være av heimen hos mer, så kvillan ui okkom. Ja, under og ja. Kjalt omstøvna rundt om okkom. Ja, det er for så at vi tar gjør. Nei. Det er nettopp en så av metalig kvila. Ja. Det er løyga mest rundt om til, altså. Ja. Det er helt sikkert, da. Og han som vad han säger till ja. Jo, om han kände att det var ena ställen och sagt så god kvulta. Han kände att det efter ödverkssyna och uppåter här sannolikt att det skulle inte komma in till kvillmoina sidan. Ja. Och vi tar så där ständ efter att några skulle komma in till henne och det som först fick en glädje boskap höra för inte in för vant sjua skuld. Så avser han efter det och det. Ja. Alltså det är inte vanligast. Nej. Kan det fär fram åren. Nej. Och i det tar jag så länge att tog efter skivet av så där som framan undan det nämnt. Och i det om tid höra röd hansara så herre inte görst tycker.
Och här är det männen jag spelar. Ja. Och i texten. Ja. Ja. Så hei oss var lagt til kvile, Ja. så hei god ikke tala om en annan dag av seiten. Ja, rätt. Så ständigt det falsk kost sapposkvilet. Han er kommet inn til kvile hans her, hever Øystein finnes kvile etter verksøyne, og så godt etter søyne. Lät jag kom till göra och omärk för jag kom in till kvil. Så inte ska falla vi samma avlutning som take och döm ju. Tog jag och ser kvassar och så fan. Ja. Det dömer alltså rahoxan i hjärtat. Ja. Så har jag sett det öjliga beinleis tala, öjliga kontanta. Ja. Så ända det så vi är här 16 versen lät jag kom till vi dirva. Ja. Stuja fram för ha sett najna så vi kunde finna få av miskon och finna naje till hjälp att det är tog. Ja. Det är det. Och inte som det. Nej. Inte Du kan se samarbeta av en Du blir helt inte verkliga fjärr. Ja, att jag kan inte läsa kvill. Du blir så nerverande i alla stan. Har jag det värslet? Och tog fast nästan att gråta. Jag sa ett namn i det. Och sa om den personen. Och sen jag en halsan. För att gråta. Det är bara så alltså. Tvåst. Ja. Det är hans hjärta som kommer fram. Ja, det är hjärtans. Herrens hjärta. Alltså det är så är balansera vår to för att det alltid är i en januari och så som lika med brottet 9 och jag visste så händer nog jag sett. Det var det som är positivt. Oj. Och i livet och alltså i tillvärlden. Så att här liv och ja. Ja. Det blir att säga hur snack var yngre du är det alltså. Ja, det är för helt det vänner, det är alltid släcka gång långt. Så som nämnt i halvt av senast eisen så är det för 2 år för bo i Talmonen, till 16 år mitt någon och till 18 år sedan vi började. Ja, det passar det. Det kommer då i det så perspektiv att det viskar som man är inte så stor lugga väl. Nej, inte ta det lugga fra. Nej. Och bara leva. Så blir det inte så eller mån. Och jag føler det akkurat således att hvis jag nog inte rökt i hetta som är förefyrt, eller som Herren är förefyrt gärna vid lika månen. Och bara jag hetta efter som jag inte kan. Så varst du akkurat vad händer. Det varst du. Och jag tror inte tog jag. Att man ska alltid täcka och anna. Hvis du släpper det som är så dyrbart. Och ta inte frier, det är bara under allt alltså. Som tar rätt. Som alltid damer väl. Ja, men det är inte här tillvärende som kan mätta hjärta. Nej, det kan man. Som händer här närvarande av honom. Fyllingen av honom. Och ett annat vers ska det säga att det är brevbrann som är älskig och så är ni lägger mest till det. Och i 13 kapitel och det tar ett kända vers att minnes velare tycker som har tal orkos till tycker. Och akt efter kostar ända av löset. Ett vill så tryckta. Ända. Och hvis nu mun ända vill vanlig. Han 24 döme vid nökron. Så får komma in ekvanör. Fyra jag får kvillen alltså. Hesa kvillen som Herren över. Just med pura greja. Hon ständer här. Hon testamentera till tøyn. Till en enstaka liv. Bara han.
Ja, det är bra sannhet. Och det är hvis man ikke kjenner det, så kan det sitte ut som at det er tungt, og det kan sitte ut som det er torst, og åntrant, men verleisen er akkurat det øvste. Det er ikke så liv så godt som dette her livet som han har givet oss ved hele andan. Hatt det helt ta og for noen år så igjen, at det hatt det for ångat jeg nå fram til at sette meg noe, men Herren hever överraskat mig öliga näck. Alltså. Gustav bröttest. Ta inte orska i långkor att finna var kvill och jag ströjast. Alltså. Det dagliga liv. Alltså. Det var väldigt kvill. Och det är en kvill han tycker om till vi. Så långt som man hever så stor arbete och ska förtjäna och allt det där. Men ta det så svann, og det er svunnet, jeg var ikke, det er ikke svunnet så øyelig, knappliga, altså det er nok slengt siden. Jeg fikk etter til 2012, da jeg fikk, da første blodproppen i foten, ja. Da begynte jeg til å tog prosessen i her, av rusekrosen, men jeg minst anskilt til det. Og ta opp det jo hvordan godt av at jeg finnes en iPad fra en lang og ikke sine som lærte meg hvordan jeg bruker. Og jeg får det gongt. Jeg minns det, ja. Jeg skjønner det. Jeg minns ikke til at det var noe problem. Nei, jeg minns at jeg beundret det for det at du først holdt vet du, tror at det er rettlandet som kommer til den alder som du tar var stod i. Som ikke hadde seg holdt vi. Altså, jeg svarer til alle disse reglene som tar komma vi henne og her, og vi prøver vi kvarst å sette meg nøyt, men vi klarer det ikke. Nei. Jeg får i sinene og kolene, ja. Jeg ordner det, ja. Det er akkurat det. Det som leiet, det er pjøs som ordner det som leiet. Det er nemlig det, ja. Så kører du bare. Og det er ikke bare til som finner glede av det, Paul. Det er så øyne mennesker som finner glede av at du legger ut av Facebook, og du har samband med folk av Messenger, og hvis du ikke har tid til man kan nesten si uttrykk, va? Så har tannsikningen ikke kommet videre til alle hinne. Ikke tannsikningen, gosser. Men det sier meg bare hvordan man gøymer en batten, så jeg ser at opplever livet noen, sammen vi ser, altså. Det heter alt en øynløyde, sånn. Ja. Hvor skulle det ikke øyne være litt opp av hakre grunn, som Sankre sier. Gått litt mye opp og lett med Sjøataland, som jeg trunne sa. Gått litt mye hakre hver stund. Gått sett med fjøta, hakst og grunn, altså. Hvor er det? Inne det dette være, og jeg ber Herren om at han skal gjøre dette. Til en verløyke og i måneden av akkurat ikke. Er det ikke det? Jo. Amen. Det gjør vi tar, vi gjør det til togjen. Vi heter ikke av akkurat selv. Det av det her. Det tog ikke. Jeg visste slett ikke hvordan for å enda vi. Ferdig noe her, men jeg har hørt at tale så størst til mot hjertet. Og i samtale, og det har alltid vært tøynstyrkjere at øyen slik en gauan vindmann som er bror i Herren som Daniel har. Til ångad var så godt som jeg sa løtt. Vi må inn hår med tøy. Jeg var ordentlig av 14 stunden da jeg kom inn, og så han sitter her og bøye. Takk for det, Herre, at du gjør det da, og takk for det, Anje, takk for det. Foreldre tar det, og eisne, bodgen som vi i Jesu, som var nevnt av Daniel og Jan, takk for det, alt lentende, takk for det. Kon og bøtten, og vattna bøtten, og lenka på bøtten, og syger bøtten, og til sånn ekk. Så vi tar takka der for det, og gjør det samme
Så Daniel och så kona hans där och så Annie och Manne henne där och så framvis i Jesu namn. Ja. Amen. Så var hesen pastor av Gjerstamal kommet enda, og vi får takke for okken. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Petersson som redigerer Ljøa, Paul Færre og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hesefer. Pastor av Gjerstamal som har vært, den kan du finne atter av YouTube om du leter etter Iktus Sjånvarsp. Og her som pastoren har vært eisende lagt ut her, han kommer eisende å sende av Kristelig Kringvarsp. Så en affær, tusen takk for hesfer.